Ah, ok, ok. Hvordan ser det ut? Den ene sipen. Den ene sipen. Nu är det playan. Playan is on. De här två ståtliga kommer lite senare. Två ståtliga. Har du blött näsblod? Fick en boll i ansiktet av Lang. Spruta blod. Ah, fan vad tråkigt. Ja. Okej, varför ska inte du med nu? Jag ska nu köra mitt lagnande skinn. Och så tycker jag spela blues. Ja, men det är respektabelt. Men vi syns väl senare. Ja. Hej då. Hej då. Lämna Martin utanför. Ja. Nu har vi precis cyklat upp för två stora jävla backar. Alltså. Eller vad, hur känns det? Det är helvete. Ja, det är en jävla uppförsbacke till Nisse Beach. Men vi gör vårt bästa. Ja. Tompa säger att det är till backe. Fy fan. Bra träning. Ah. The thing goes grrrr. Pa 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 pa. Skiddy kick pa pa. And the poop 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 boom. Skia. Toot toot coo coo. Beach. Vem har nyckeln? Emil. Boys, vi är framme. Hur var resan, Martin? Jag är döende, alltså. Jag tror inte jag klarar det. Det är jag inte. Det var helt okej. Okay. Nu har vi precis cyklat upp för två stora jävla backar. Alltså. Eller vad, hur känns det? Det var helvete. Ja. Lite jobbigt i backen. Så vi har en döende och en... Nej, en döende och en som tyckte det var nice. Ja. Tompa. Helt okej. Okay. Och jag säger också helt okej. Okay. En vattenpaus emellan kanske. Ja, jag sa ju en koppa. Jag fick ingen. Han fick ingen vattenpaus, men nu jävlar ska vi doppa oss alltså. Vad gör du inte på det? Jag stänker på det här. Där kommer Kokosaurus. Zooma in på Kokosaurus. Han är en bit bort alltså. Han ligger efter. Han ligger efter som vanligt. Ovanligt. Ja. Ja, det är nice den där. Fan som fan i vattnet. Ja, det var riktigt skönt. Riktigt jävla nice. Det är fortfarande svalt. Ja. Det är typ 54 grader. Hade det här varit i Sverige så man hade ju... Jag hade bott här. Har du så här? Kan jag inte doppa armbågen? Ska vi ut mer här? Häng ut då.
Ja, det är skrivet. Ska vi göra någon fin transition här eller? Vill du göra en fin transition under vattnet? Då får du ta Tobbas vanta. Det här grejen. Ja, då sitter vi här i baren då. Eller hur Emil? Det gör vi. Avnjuter en kall kio. Och jag har en ginfish. Vad har du för någonting då? Jag har en raspberry daiquiri. Ja, bra. Kompas lite med en färna. Jag tar en fanta. Men vi avnjuter det här på Nissi Beach. Precis. Samma ställe som sist. Kanske har sett det här stället i en tidigare vlogg. Vad vet jag liksom. Men så är läget just nu. Och Turner och Samuel. Samuel och Jan-Åke. De är lite sena de. Så de är nog på väg strax och joinar oss. Hoppas vi i alla fall. Men ja, vi kommer väl tillbaka när vi käkar någonting här. För jag börjar bli hungrig. Ja. Det är bra. Då sitter vi här och käkar då. Jag och Tompa fick in vårt ganska sent. Ankovis. Är du nöjd med salladen? Ja, det här är lite skumna ankovisen, men resten är bra. Okej, okej. Nej, bort. Och du är klar redan. Början var god som fan. Början, här har vi början. Här har vi början. Nej, den är inte kvar för du äter upp fan. Den. Här är vi kvar. Resten, ja. Där är vi kvar. Gott. Men jag och Tompa fick in vårt ganska sent. Men nu är det dags att hugga in. Nu är det hemgång. Pappa, det kan bli stor. Hemgång, hemgång. Vi har varit, vad är klockan? 20 över 6 i klockan. Vi har varit här på stranden i 5-6 timmar. Martin kör över min väst. Det ska bli jätteotrevligt. Jag tar ju min cykel. Ja, men jag vill faktiskt komma ut härifrån. Okej. Ja, men det är dags i alla fall att röra sig. Efter en lång dag på stranden. Det är inte min, den är hög som fan. Vi har blivit brända. Psyk. Martin, det gick nog lite så förresten. Vilket av då? Vad kan jag säga? Ja, du har kräm där. Hon är jättegott. Nej, men Turner och Rasmus vet vi fan var de tog vägen. Vi har inte sett av dem på hela dagen, men vi lär väl träffa dem hemma antar jag. Nej. Ja, det är perfekt. Bra. Nej, jag är där. Men vi syns hemma.